Super. Så nu får jag snacka till. Tøyne kommer til tøyn, men først skal vi som vanligvis skal vi så et innslag. Og Janne så heter vi et sterk folk, men Súsanna var jo mett som den sterske kvinnan i Løgtingsstjórin. Oppgaven til Tore og Evangelie var som vant at løse gesten og gjøre folk som kjenner henne. Hon kan vara förskräcklig dröj. Hon kan vara ofta rådgen och ett och annat. Så att det är inte härliga fisk, det måste jag säga, Jonas. Kanske inte nog nu, så stör det. Ja. Súsanna Danielsen är största kvinnan i Løgtingsstjórin, högast vid Kjoltan Suchan allmänt i tingshallen. Hon är lögfröjingur och så genom 1996 har hon varit stjóri av Løgtingsskrivstolen. Hon säger tingene akkurat det och packar det inte in, så man var faktiskt allt kan man överlanda. Súsanna var born til den gæren. Hon kunde vara bönte, men hon tåler inte nejt och högt. Så tog helt hon sig till sägen. Hon är hjälper oss av fjallet, gånger fjall. Och vampakonna. Nu sitter vi i formanskapen och vi får ösna vita hver meningar hon har om så forskjellige ting. Självt om man blir förnärmad av en löt om ett land. Det har ofta nu varit. Så gänger en löta så kan du att snacka vid natt. Det kan gott börja råka träd, men du kan gott snacka vid natt och därför är här. Det är inte slinker i valsen som man säger. Vad är det? Hvis det akkurat ivamal av en kvarnsle, så på estren, oavsett om det här i landet eller om det i utlandet. Jag vill inte säga att hon alltid säger hver skap ska standa, men hon kommer vid en avbändning om här och i skap jag stand. Jag vet att du tar det från ökron som kröjs framan undan. Súsanna gånger på sin uppgave som fjallmaver vid Løy og Sval. Och de som inte fyllt något väl vi som gänga nästan, de får äva vita. Súsanna Danielsen tar väl att gänga ut i naturen. Och hon har varit flera spännande gångeturer utomlands. Och i 2006 var hon samman vid Ørum uppe i Kilimanjaro, högsta fjället i Afrika. Och orskan hon fär och slår på krävande färron, kommer väl vi i arbetet i Løgtingsstjórin. Det folk som kommer ner bråda av dagligen och öliga speciellt. Och tog det ringa fast vi. Och det kräver det vara en hörhånd till Ivris folken. Så jag förstår väl att hon har varit också lite tog. Ja, det då väl, va? Ja, kan man säga. Jag hade tagit såna tog, ja. Ja, det var skräck. Det har vi sagt i en inslag att du säger tingene bant ut. Är det tydliga mycket för det att göra det? Jag vet inte om det tydliga mycket för mig, men jag må nog vill känna att det gör jag nog. Kanske gör det synd för ofta. Eller ångtunnar, men alltså är så kom jag faktiskt brott med. Alltså det gör vi. Alltså jag skjuter kanske vi kvart varje hooks mig om. Men du vill inte bryta det? Alltså vad ska alltså vad ska man säga? Nu alltså vad ska man säga? Kan säga vi han shoulder Gertrudstein, a rose is a rose is a rose. Alltså tänk ni är och det är inte något jag vet han August. Det är alltid. Nej. Så är man leva vet du och så må hinna kanske. Det blir Henrik Olto så om att det är råch någon mittentikon är det inte kant att det har vi gjort? Det är ju kanske men alltså Henrik har också stort fjusize. Ja. så här är det kanske att vi det bär alltså jag har ju även och familj så att vi det kanske center stort fjusize. La fusch la kadait. Ja, så har man hot som det vi ser att inte bara inte reglerna här var snäga se för det ett annat ställe. Alltså reglerna är vad säga alltså är sett ett arbete som är
alltså vad ska man säga, öliga regelstort, en tingskipan halda mig till. Och inte bara sett till att säga att jag ska bara skriva det här och vissla göra det här och det här. Alltså, det är så eisne att hjälpa tingmånen, sjön tar som bestämmer, det tar som ätkvåa, men hinvägen må vi som i omsidningen här rätta kosten och säga att vi må gå sig halta och innanför tar karmar vid arbete under och det är så först och främst styrskipan loven och tingskipan och så framvägs att det som man gör här innan fyra tar karmar och regler som avsett och som tinge självt har avsett. Men upplever du att det är lustigt? Alltså, det är ju ofta när jag med alla tid för exempel att också mal blir bortavist och det är inte alltid lustigt. Nej, men alltså tema vi så lever vi. Alltså vi kunde inte göra annat eller hvis vi med att det så är det också skilt att göra vart vid det. Och så är det en regler om hur det ska vidgöras och vi så tar stämma till ner ja så må vi leva av tog så färar vi vidare. Men helt visst för det? Nej, alltså inte det. Man vänner sig vi alltid lögner ofta ny stämma efter hon. Att det är så upp till tinge att det avgör. Men är det utöver det inte brott av en regel? Alltså tar vi med alla formanskap någon tid vi halta hette stroj. Ja, nu är det egentligen vi styrskipan lån eller tingskipan. Jag såg att vi halta det. Och vi gör det bara att vi halta det är nog så grejt. Och det som särskilt har varit framme det som de flesta förrän har varit till ta och vi halta att tar eller tingi har ländat till att göra regler här och styrskipan lån och skatter ska sättas vid lov och till nekt tingen som har varit framme som har gjort det. Men mer låten räver. Det. Ja, det är faktiskt, vad ska man säga, krumtapperen och i åkara politiska skipan och ett London utan om och att vi har ett demokrati här i Märlåten räver. Och så kan man säga, så ser man sina mening till en avgör tigen. Ja, så är det avgjort. Och jag ser det förrän det här. Ja. Här ser jag sina mening kört med avgör tigen. Ja. Men det är eisen en parter alltid. Alltså, det är väl helt inte meningen att borgarna ska bara sitta och säga och inte. Att det är så gott den politiska verkligheten till ödlen ting man. Till att har vite att senast alla i 4 år så skulle det till provtök att. Ja. Så. Men så är du komst till Føroya så du var ute i allmänna. Du var landstyrelsen och så du var Løgtings. Ja. Hur sa du det själv? Jag sitter mig själv. Det är en god spurning. Eller en ringspurning och så är allt det som man väntar. Men du driver att politiken, det är ganska alltså, jag har inte intresserat mig för politik och samhällsvirskifterna. Men alltså att jag vill inte säga att ta kom att till Føroya eller hela tiden jag har varit så rävliga målrätta. Alltså nu blev det så att jag fick ett arbete i Tinganese. Eller i landstyrelsen som var en öliga liten organisation som var sekretariat så att vi samlade kollegiala landstyrelsen. Här var jag så var jag ute i landskola för skidningen tror jag ett halvt år. Och så kom jag till landstyrelsen 45 och här var jag så 6,5 för Løgting. Så jag har arbetat ute i skipan som är med sånt. Hvis man får läsa jorda och fer in i en sort arbete så är det så må man nästan intresseras för politik och samhällsvirskift. Annars blir det inte alltid. Men du är nog så tatt att valt någon att köra. Inte öll. Alltså så jag 45 vill jag säga att jag har varit nog så tatt och på här som avgörande av artiklar, ja. Det har jag varit. Vill du drina att du valt någon? Alltså jag vet inte mer drina valt till. Jag har ju så själv inte valt, men alltså det är faktiskt väldigt spännande att jag råkar klar att finna 3 lögtingsmän som säger att det passar inte att inte valt över. Och jag har valt, men inte politiskt valt. Så det har vi ett avvist ett år av skola sagt att till arbetsplatsen jag har nu. Jag har ju haft några år av skola sagt hinnon arbetsplats någon tror att alltså jag har ju en avskan vi till att det satt och förhandla i löner och så stod och tänker tas med det alltså det är ju öle uppe och ta avskar alla folk som är allmänt sett och reflektera kanske isen ut och hit men jag ångat stäge det är inte uppåt men så inte ger vi till ett festival jo till som sitter också en sant arme färra till hine kan man säga tingen till som sitter liksom mitt inne i kan man säga i ejan då till politiska ejan. Hur upplever du så som 200 gera alltså
råp och skral och motmäl och skuldsättningar och Alltså man säger att nu måste jag läsa texten till att radio och musikal. Jag hörde det mest som skral men alltså nu har jag haft det första läget där gera och alltså man ska alltså det är ju fruktsligt alltså självande skulle alla meningar ordar och så är det allt imsar hatter som man uttrycker sig på och det var nog öliga kontant och men det är det att meningarna skulle vara uttryckta att vi bara tar så om det Janne det vi som vi håller kanske till att man säger sina mening fyra eller ena för fjärde första år och så 10 man. Ja, det vet inte hur man är alltså kan man säga att den enkelte borgaren alltså han har så till huvud fjärde första år. Och det kan man säga att det är alltid man ska sätta pris på det är nek störst parten av folk som bygger världen, det har vi inte en gång tannmövlikarna. Men alltså, så kör han till fyra att halta alla dessa här 48 000 eller några färger som är väldratt, 35. För att halta att hej, vad ska man säga, upplyst och få att ge dem en input till att det skulle göra. Ta är det väl eisende så som 200 som ger sånt och sommar och sälja oss onkel blur öster, tror det kanske rikka nog så väl. Men till tos är valt, alltså till som arbetar här i fjällmilen, tycker uppgava är säkert minst lyckas nästa större. Man tar väl. Att det skulle ju helst vara. Du sitter på en sån en krutstärsk man. Jag vet du tränar nog snägt. Du har tränat du gänger näg. Ja, alltså ja. Det man vänjer sig vid allt här världen och så måste man avhänga av två isen. Ja. Förstår du det här måtten efter att vara starkast? Jag vet inte om jag förstår måtten efter att vara starkast, men jag förstår gott måtten efter att skulle ha och skärligt. Det skiljer väl alltså. Och så kan det lukka så gott vara starka som att renna showtast eller färra upp på Mount Everest alltså. Du var i Kilimanjaro. Ja. Var det störst? Det var kallt. Jag vet ju, det var stort loss. Det var så till så en utfordring och jo, det var stort men det var helt förbi kallt. Det var det. Ja. Och det är ju inte alltså gångutfordringen är inte alltså det är bara att du traskar runt här och i så det är när jag vänjer att vi hade den och så ska det vara sista 13 meter här då gången närmast till sant och till bratt och kallt. Men okej, det var stort att komma upp tar man is plats och lägg Så nu såg vi det i Island att så som du bor nu säger att du har fått till gärden. Ja. Vart han nägrande upp på tälchat här? Alltså jag vet inte nu säger hon så att det är att jag är allergisk men jag alltid ångat att det är akkurat som ver näga som är nägrant och alltid är här vid atlamar. Det må jag säga alltså alltid. Jag var nog helt inte så jag följde helt inte press av mig från föräldrarna och mig men nej. Så men jag blev så spänd. Nej. Ett annat som är ganska lite hur spela till då du kommer in i Kiban och tar du kan jag säga du sätter den 3 lögfröingen som är kvinna som kommer till Føroya. Alltså jag vi var snägg i allt det var alltså det var vi var tvär som blev lite när ta i januari först och så alltid att det var tvär undan och så var föring. Ja. Och tog ver kan man säga mer eller mindre toppen du kan säga. Kände du som en kvinnlig firmynd? Nej, alltså det har alltid inte gjort. Alltså hur känner man som man har firmynd? Jag tänker också på det. Det har alltid ånder man svär på. Alltså bara är. Men hvis du hikker etter øren, så er det vel det man diskuterer, det er å få folk på plass og i haksestellingene. Og du har vært her? Ja. Jeg har vært her, ja. Altså, til utan jeg ånder som eisen er kommet nå. Men om de som er hakste størvån er en firmynd, det vet jeg ikke det er, altså. Nei? Altså, skal man, ja, jeg vet ikke om man skal ha firmynd. Altså, hvis jeg skal ta meg selv, altså, det som er, jeg har haft nær firmynd, altså. Du bare gjørst? Jeg har bare gjørst, ja. Altså, jeg er ikke så reallig målrett.